pratade om att det var när vi satt SOS skulle skälla ut dig igår. Mm. För du har ju tydligen fått pengarna i januarihyran som hos Kronofogden. Ja. Vad hände där? Jag vet inte. Det sa jag till dem, jag vet inte, det hände någonting. Och jag vet inte vad. Hur menar du att du inte vet? Du måste väl ta ut av pengarna? Inte. Jag vet inte. Men de har betalt ut pengar för att du ska betala din hyra. Mm. Och det har du inte gjort? Nej, det vet jag ju att jag inte har gjort. Det vet du, ja. Mm. Och vad gick de pengarna till istället? Jag önskar att jag visste. Jag minns inte det. Hur kan du inte minnas det då? För det är ju flera månader sedan. Jo, men det är pengar trots allt. Det är inte vilka pengar som helst. Det är pengar som... Du håller på att bli vräkt, inte betalt hyran. Jo, men... Du får pengar av SOS. Det är ju liksom någon kastar ut en livboj till dig. Mm. Och du kastar iväg livbojen fast du ligger där och håller på att drunkna. Ja. Jag förstår att du var nervös för att få en utskällning, för det känner inte jag till. Att du redan fått pengar där och... Nej, och det minns inte ens jag, så det... Vadå, så hur länge har det varit så här då? Den har varit avstängd i typ 2 veckor. Men jag tänker hyra och så då, för den här ligger väl och tycker jag hyra nu, så kan du inte bo här. Jag har ju inte betalt hyran heller sedan i december. Den har du inte heller betalt sedan Nej. I december? Nej. Men vad är status här? Om du sa att du inte har betalt 5-6 månader? Ja, 5 månader? 2 av hyrorna har ju kommit till Kronofogden för delgivning. Men fastighetsägaren borde inte vara så glad på dig Nej. Som hyresgäst. Nej, alltså jag kommer ju bli vräkt. Ja, första intrycket av Emily är ju att det är krisläge på alla fronter, men hon verkar hyfsat oberörd. Jag vet inte om hon bara kanske håller god min nu, men hade jag varit i hennes situation, då hade jag varit panikslagen. Men jobbfronterna, hur? Nej, alltså jag har ju inte jobbat på ett tag. Jag utbildade mig till undersköterska när Tim var 3 år ungefär. Men nu håller jag på att utreds för en bipolär diagnos. Jag vet inte om jag skulle klara av att jobba heltid i dagsläget. Så vad är det för pengar vi snackar om in nu då? Nu har jag ju bostadsbidraget, 3 och 2. That's it? Ja, och halva barnbidraget, 600. Det är väl det jag får. Så du, och vad är hyran på lägenheten? 5 och 9. Och du har då 3 och 2 plus 600, så 3 och 8 in? Ja. Och så det är liksom fattas 2 000 till hyran? Ja. Till och med. Och lösningen, du ser ingen lösning, men du försöker inte hitta någon lösning heller, låter det som. Ja, jag har bara tappat det. Tappat helt. Ja. Inte nog med att Emily har trasslat till det för sig rent ekonomiskt. Det verkar också som att den här uppgivenheten har tagit överhanden helt och hållet. Och det är riktigt illa, för då blir det svårt att få någonting gjort överhuvudtaget. Postskörden. Ja. Ligger ganska oöppnad. Ja, väldigt oöppnad. Är det så du jobbar? Jajamän. Vi söker dig, Kronofogden. Emily jagas av Kronofogden som försöker delge henne, och hon ligger efter med 5 hyror och kommer bli vräkt. Men eftersom hon inte har ett jobb de kan nå henne på eller är hemma för att öppna, har hon inte skrivit på delgivningskvittot om vräkning och duckar för det än så länge. Hon har en 7-årig son att ta hand om just nu, så har hon tillfälligt bor hos en kompis. Det är inte ett enda plus, men drivor av minus. Men hur funkar det här? Jag tänker, nu har du fått inneboende här då, plötsligt. Mm. Hur länge funkar det så här för din del? Ja, så jag flyttar ju nu den 4 maj. Så... Men vad händer då? Ja, det vet jag inte. Vet vi inte. Det är en vecka bort typ. Ja. Det verkar helt lugnt. Nej. Nej, det är lite jobbigt. Väldigt jobbigt. Men snackar ni mycket om situationen då? Eller? Inte jättemycket. Men alltså, jag visste ju inte hur illa det var med Emilys ekonomiska situation förrän typ... Ja, en månad sen kanske. Shit. Det låter som det är långt gånget här. Ja, det är väldigt katastrof. Det var intressant att träffa Anneli här också, som Emily och hennes son nu bor hos tillfälligt. Men det visar sig att det var högst tillfälligt, för hon ska flytta om bara en dryg vecka. Och då har inte Emily någon som helst aning om vad hon ska ta vägen med sin son. För lägenheten kommer hon ju bli vräkt ifrån. Så det här blir bara värre och värre. Men är du verkar inte det minsta orolig för det. Du liksom, jag är två veckor bort. Jag fattar nog inte det. Men varför gör du ingenting åt det? Jag vet inte vad jag ska göra. Ja, vad säger som att gå till socialen? Du har inte ens jag har inte gått dit. Men jag tror det är att jag är så rädd att de inte ska hjälpa mig. För att de har ju fått hjälpa mig en gång innan. Ja. För ett år sedan. Okej, så du har haft gäldenasin förut? Ja, en gång. Och inte pressat hyran förut? Mm. Ja, det är ju skrämmande att se att Emily står mest och rycker på axlarna och småskrattar lite nervöst här över att hon inte har någon som helst plan. Hon verkar ju brutalt handlingsfattig, för det
Hon orkar inte ens gå till socialen, hon orkar inte ens sjukskriva sig. Jag är lite orolig över att överlevnadsinstinkten verkar inte finnas hos henne. Sen har du ju också din son som är 7 år gammal. Mm. Och det om någonting borde ju vara en morot och motivator för att faktiskt göra någonting åt det här. Mm. Jag är väl inte helt frisk riktigt heller. Vad menar du inte helt frisk då? Att du fortfarande är någon... Ja, jag är under utredning för bipolär sjukdom. De här upp- och nerperioderna som jag har, det gör ju väldigt stor påverkan på mitt liv. Speciellt neråtperioderna, för att neråt då är jag väldigt orkeslös, jag är trött, jag mår... Allt känns bara piss, jag har jättemycket ångest. När det är uppåt så är det ju ändå bra. Men jag har väldigt fåtal uppåtperioder. Och hur mycket skulle du själv säga att det här påverkar liksom din hela livssituation och ekonomi och allting? Jättemycket. Mm. Alltså det påverkar verkligen allting jag gör, känns det som. Just nu känner jag mig som världens sämsta människa. Det kommer väldigt många jobbiga, starkare känslor. Liksom. Jag har verkligen inte förstått det verkliga allvaret i den här situationen. Och nu känner jag nog att det börjar komma lite. Det är lätt att göra en snabb analys av Emily här och bara tänka att hon ska skärpa till sig och börja ta tag i saker. Men sen när man får höra om hennes bakgrund, ja, då hamnar ju saker och ting i lite annorlunda sken. Jag ska verkligen göra allt jag kan för att hjälpa Emily och hennes son ifrån en vräkning. Men vi får ta en sak i taget och först se över det ekonomiska läget. Vad känner du inför det här då? Det här täcker ju inte ens boendet. Den är ju nästan ingenting faktiskt. Nej. Det här är ju helt enkelt bostadsbidrag 3200 och så den halva barnbidraget och så lite underhåll. Mm. Så tillsammans avrundat så är det här 4000 kronor. Ja. Så är det de fyra du har där borta. Då är din hyra på 6120 kronor. Mm. Egentligen är det ju också då el och försäkring, eller borde vara det, men det har ju inte du betalat på länge. Nej. Så därför är det ju bara då 6 och 1 som ska upp på boende. Du får börja med att sätta upp den här 4. Ja. Åh, herregud. Jaha, jag täcker inte ens boendekategorin. Herregud. Är det innan boendet ens är slut? Det blir att man blir full i skratt, för det är så tragikomiskt. Är det verkligen skrattretande egentligen? Ja, det är ju helt sjukt. Men du får 2 och 1 sådana rödkryssare, vilket betyder att du redan är utöver din inkomst helt enkelt. Ja. På matsidan, dels, ja, det är lite hämtmat ute, en dryga 300 per månad. Mm. Och sen det som vi köpte i butik, 2004 kronor. Så 2000 kronor kan man säga, rakt av. Men de här dryga 2000 kronor som du handlar i butik varje månad, så är hälften av det i runda slängar läsk och energidryck. Oj. Vilket då betyder att det är egentligen en tusenlapp i mat i butik. Åh, herregud. Och då börjar jag tänka, vad lever du på? Jag fattar inte hur det kan vara så lite. Ja, det är väldigt lite, men framförallt så är det ju väldigt mycket läsk och energidryck som är helt onödigt. Så du skulle ju kunna få loss en tusenlapp där direkt bara genom att lära dricka vatten istället för att dricka sånt. Ja. Det ska upp då, plus de här 300 ut i mat, så 2 och 3. Då får du helt enkelt ta... Ska vi se, när var det 2, va? Mm. Sen transport, du har ingen bil, inga andra färdmedel så, utan... Nej. Köper ju en enkel resa när du åker bussarna och kollektivtrafik. Ja. Avrundat här blir det 200 spänn. Inga jättepengar, men fortfarande pengar som du inte har. Ja, precis. Och du kan fortsätta på i samma takt, även på kläder, 200 där också. Mm. Sätt upp dem. Inte mycket att säga om. Sparande är inte heller mycket att säga om. Nej, det är noll. I övrigt däremot, där anser du dig ha råd med ganska mycket. Det här är förstås då lite nödvändiga saker som om att köpa apoteket eller mobiltelefon och så vidare. Mm. Men sen pratar ju du om att jag vet inte var jag ska börja. Jag vet var du ska börja. Ser man väldigt tydligt när man tittar på var pengarna går. Sig, det är ju... Och när man ett paket om dagen, ja. Måste det vara. Ja, och sen finns det ju en del annat också. Vad tror du att det där landar på? 3000. 3-1, bra gissning. 3100 har satt upp där. 3-1 på övrigt. Allt är rödkryssat. Och det är ändå ingenting mot vad som kommer skall här på lån. Det är extremt mycket huvudbry och problem. Det är obetalda räkningar förstås. Det är inkasso, det är kronofogden, det är privata skulder. Det enda som är vettigt här är ju en CSN-skuld också, en
Ja. En studieskuld. Mm. Så det är väl det enda som är på plussidan egentligen om man tittar på det här. Resten är ju bara ett allmänt kaos. Ja. Vad tror du att det landar då? Ja, gud, jag vet inte. 5 000? 6 000? 10 000? Nej, det är ytterligare nästan 20 000. Så det är 50 700 kronor, varav då 31 000 är hyra. Lånekategorin här på 50 700 kronor är ju förstås brutalt extrem. Men 31 000 kronor av dem är ju de här 5 hyrorna som hon ligger efter med. Men det går inte att göra någon avbetalningsplan eller månadsutgifter, utan det ska ju in nu. Och därför läggs de där i sin helhet. Resten, alltså ungefär 20 000 kronor, det är ju vad hon måste betala för att snurra runt sina inkassoskulder och lån och krediter som hon har. Ja du, Emily, så här ser det ut. Och om vi räknar ihop det här, du vet, det är 50 700 och slänger ihop med allt andra. Så är det 62 och 6. Oj! Och så tänker man då, ja, men du har ju lite inkomst. Ja, 4 000. Kan du räkna bort 4 000 från 62 och 6? Då är det 58 600 back. Jag fattar inte vad som precis hände. Jag har liksom 58 000 back. Det är helt sinnessjukt. Ja, du har ju satt det i en så helt brutal sits. Jag tror att du behöver förstå vad som faktiskt håller på att hända här. Ja. För det känns som att du skjuter på allt framför dig och blundar för det. Mm. Så du vet inte riktigt vart du är på väg. Nej. Min största oro för den här veckan är ju att vi inte ska hitta någon inkomst. För som läget är just nu, jag vet inte vad vi ska jobba med. För vi har alltså en person som inte har jobb, inte har inkomst, inte har A-kassa. Inte ens gått till socialen och försökt be om hjälp. Och hon håller på att bli vräkt och kronofogden jagar henne. Så det finns liksom inga verktyg. Det är totalt sönderrostad och tom verktygslåda.